Hej, vad kan jag hjälpa dig med? Jag skulle boka som webbsuite. Ja, men då har du kommit rätt. Vill du ha en basic, en standard eller en prosuite? Är det någon skillnad? Ja, följ med ska jag visa dig. Ja, visst. Mm. Först ska jag visa vår basic suite. Här är den. Hejsan. Hej, hej. Hur stor är den? 10 gigabytes. Ja. Mm. Och vem är han? Han är svitens CPU-kärna. Han utför alla dina ärenden åt dig. Ja. Mm. Hejsan. Hej. Han har lite svårt med minnet ibland när han är ensam. Ja, okej. Okay. Ja. Ska vi titta på standardsviten? Ja, gärna. Så. Välkommen in. Ja, tack. Mm. Hej, hej, hej. Hejsan. Hej. Den här sviten är 20 gigabytes. Och här får du inte mindre än 2 CPU-kärnor. Nej. Hejsan. Då har jag redan hälsat ju. Oh, ja. Nej, finns det någon annan sviter? Nu ska du få se. Hej. Hejsan. Hej. Det här är vår prosuite. Det är något av det bästa vi har att erbjuda. Ja, jag ser det. Mm. Den är 100 gigabytes och erbjuder 3 CPU-kärnor. Ja, de ser ju flitiga ut. De jobbar bra. Ja, de är väldigt, väldigt upptagna. Ja. Här får du upp till 16 gigabyte e-post och telefonsupport. Ja, det kan man ju behöva. Ja, det ser jättefint ut. Så vilken svit blir det?